Jag är ju teknisk chef ombord här på MS Visborg och det är ju framförallt den tekniska eller driften och även brandbiten ombord som är mitt ansvarsområde. Maskinavdelningen består ju av vi är 11 man nu totalt. Det är bemannat här nere dygnet runt. LNG är naturgas som vi kör med som bränsle här ombord nu. För oss som jobbar här ombord så är det en stor fördel. Det är mycket renare i maskinrummet. Vi har ju inga bränslespill och sådana grejer att ta hänsyn till, utan det är ju en gas som du kör på. Det är ju rent. Och det märks ju på utrustningen. Det är mycket bättre för arbetsmiljön. Den största skillnaden det är ju såklart utsläppsbiten. Vi kommer ju från svavel och kväveutsläppen. Svavel är nära på noll och kväve är till 95% ungefär. LNG har vi förvarade i 2 tankar som är på 285 kubik vardera. Man kan likna dem vid en termos. Du har ett innehölje och du har ett ytterhölje. Och däremellan har du vakuum som gör att du kan hålla låg temperatur i tankarna. Tankarna har vi placerade mitt i fartyget. Vi bunkrar ju den här naturgasen ifrån en bunkerbåt här i Visby hamn nu. Vätskan som vi bunkrar då, det är vätskeform vi bunkrar den här. Den håller en minus 160 grader ungefär. Bunkring det gör vi ungefär var 4:e dag här på lågsäsong. På högsäsongen så kommer vi nog få bunkra varannan dag. Vid en bunkring då så har man ju speciella skyddskläder på sig. De som är med vid operationen uppe i bunkerstationen. Bunkringen som sådan går till på det sättet att bunkerbåten kommer in och lägger sig vid sidan av, knyter fast. Och där har de sin bunkerslang som vi kopplar i våran bunkerstation. Vi har bunkerstation på båda sidorna. Ska vi bunkra en 300 kubik så tar det 2,5 timme ungefär. Ja, det bästa med mitt jobb det är nog kollegorna ombord. Väldigt bra gemenskap och sen är det ett varierande jobb. Det är den ena dagen inte den andra lik om man säger.